svenska partiledarna. Och sedan mars månad så har Kristdemokraternas partiledare Ebba Busch Thor mer eller mindre ohotat varit den partiledare som väljarna har haft mest förtroende för. Och så är det fortfarande. Dock så minskar förtroendet för Ebba Busch Thor och är nu på 40%. I den förra mätningen så låg det på 45%, så det har alltså minskat med 5 procentenheter. Samtidigt så ökar förtroendet för statsminister Stefan Löfven och ligger nu på 36%. Och därmed minskar då avståndet mellan Kristdemokraternas partiledare och Stefan Löfven. Och vi ska titta lite närmare på de här siffrorna i det här reportaget. Så har då partierna stökat av ännu en valkampanj och mandaten i EU-parlamentet är räknade. Men hur ser det ut bland väljarnas förtroende för partiledarna? Ja, sen Dagens Nyheter mitt under brinnande valkampanj publicerade en kartläggning av hur KDs EU-parlamentariker Lars Adaktusson röstat i abortfrågor på EU-nivå så har åtminstone partiets sympatisiffror dalat. Kristdemokraternas tidigare så stabila kurva uppåt har stannat av och istället så har nu sympatierna minskat. Och enligt Expressen och Demoskops färska förtroendemätning för partiledare så tycks det Adaktusson själv kallar för en missuppfattning från medias håll nu även har sänkt förtroendet för partiledare Ebba Busch Thor. Hon har sedan i mars månad suttit ohotad på förtroendetronen bland partiledarna. Men nu, en månad och en medial vända Lars Adaktusson senare, så faller hon 5 procentenheter men landar ändå mjukt på 40. Vilket innebär att hon detta till trots behåller tronen. I andra änden av det här spektrat har vi centerledaren Annie Lööf som klättrar 6 procentenheter och landar på 28. Och så har vi en ny deltagare. Miljöpartiets språkrör Per Bolund, som kanske inte helt oväntat debuterar i botten med 16 procentenheter. Med oss nu här i sändningen så har vi vår politiska expert och statsvetare Jenny Madestam. Välkommen till sändningen, Jenny. Ja, du har sett den här förtroendemätningen. Vad är dina första reaktioner? Nej, men det som sticker ut mest det är ju det här tappet för Ebba Busch Thor, vilket väl definitivt får tolkas som att det hänger ihop med det som hände i slutet på EU-valrörelsen och debaclet kring Adaktusson och abortfrågan. Så det är väl det som är det tydligaste tecknet. Överlag kan man väl säga lite att den här mätningen förmodligen speglar lite kanske väljarnas då uppfattning av just EU-valrörelsen, eftersom det är det som också väljarna har mest i minnet så att säga rent politiskt. Och vad vi ser också är ju att Stefan Löfven nu knappar in på Ebba Busch Thor. Hon gick ju om honom i förtroendemätningen i mars, men nu minskar avståndet på nytt. Ja, hur ska man se, vad kommer det sig att Stefan Löfven har lyckats bättre nu tror du? Nej, men jag tror att det hänger ihop med dels att kanske som sagt var att det kan spilla över lite EU-valrörelsen, även om det inte var Stefan Löfven som var den främsta frontfiguren då. Men ändå när man får frågan om partiledarna så kan det här valrörelsen ändå spilla över som jag sa. Men i kombination med det så är det säkert också generellt att han har lyckats fortsätta regera. Och som det verkar börjar att beta av de här punkterna i januariavtalet och har varit väldigt tydlig med att det är det som nu ska hållas. Kanske är det så också att frågan kring Annika Strandhäll spelar in här, där han har också varit ganska tydlig på ett sätt som han inte har varit tidigare faktiskt. Han har gått ut ganska hårt och försvarat henne, nästan med näbbar och klor, och gjorde också ett ganska tufft Facebookinlägg där han just skrev att han försvarar henne. Och det är en sida som vi inte riktigt har sett av Stefan Löfven. Kanske är det också som gynnas i den här då, det framkommer i mätningen. Och om vi tittar på bottensiffrorna så är det ju Miljöpartiets nya språkrör Per Bolund som ligger där på 16%. Vad ska vi säga om det? Han är ju ganska ny som språkrör också. Mm. Är det väntat att han får så låga siffror? Absolut.
Det skulle vara mycket märkligt om han låg i toppen här, som väldigt, skulle jag vilja säga, okänd inför väljarna. Det här är en person som det går ut på gatan och ställer frågan och visar en bild, så tror jag det är ganska få som kan peka ut vem han är. Men ändå så ser ju siffrorna hyfsade ut, givet att han säkert är ganska okänd. Och jag tror också att just Per Bolund har en potential, inte minst kanske hos de här lite mera mittenorienterade miljömedvetna väljarna, eftersom han har en ära av sig att vara kanske lite mera orienterad mot mitten jämfört med Gustav Fridolin, som hade kanske en tydligare vänsterprofil. Tack så mycket Jenny för att du ville vara med oss här i sändningen. Alltid lika uppskattat. Ha en fortsatt bra kväll där Jenny. Och ni som är kvar, vi kan väl ta och titta återigen då på den här mätningen. Det handlar alltså om förtroendet för partiledarna. En förtroendemätning som Demoskop gjort för Expressen. Och det här handlar alltså om juni månad. Och där visade sig att Ebba Busch Thor ligger fortsatt i topp. Men hon har fallit ganska kraftigt med 5 procentenheter och ligger nu på 40%. Tätt följd av statsminister Stefan Löfven som knappar in. Ebba Busch Thor gick om honom i mars månad och nu börjar läget jämna ut sig på nytt. I botten då, precis som vi pratade om, Per Bolund, nytt språkrör för Miljöpartiet. Och bottensiffror får också då Isabella Lövin och Jan Björklund. Och hela den här mätningen kan du också läsa mer om på sajten, där vi också fortsätter att ge dig det senaste. Liksom här i primetime i Expressen TV, så stanna kvar. Vi är strax tillbaka. Tack för att välja att titta på primetime här i Expressen TV, där det nu ska handla om politik. För idag så presenterar vi här på Expressen den senaste Demoskopmätningen som visar väljarnas förtroende för de olika partiledarna.